snälla och jättekul. Men jag tyckte jag var så imponerad och så lite sådär. Men den här tyckte jag var jättekul. Tyvärr så är det ett långt utan hjälp. Det är inte så att det är ett långt utan hjälp. Det är inte så att det är ett långt utan hjälp.